Ja, Hasse, nu är det snart dags för nedsläpp i Hockeyallsvenskan efter månader av förberedelser. Hur går dina tankar just nu? Ja, det är lite spänt så här. Det ska ju alltid, det är alltid när det börjar något nytt och en lång resa att göra. Det är ju första matchen på 52 omgångar, så att, det ska bli kul att dra igång. Hur har tiden varit i Modo för din del sedan du klev på tåget? Nej, det har varit en bra tid. Jag tycker att jag har ett härligt gäng som jag får träna. De är väldigt, väldigt intresserade, jobbar hårt hela tiden och vill verkligen följa de direktiv vi pratar om. Så att, väldigt nöjd. Och arbetskamrater och alla runt omkring också känns riktigt bra. Förra veckan så var det genrep mot Övik Hockey och du var inte speciellt imponerad av lagets insats då. Berätta. Ja, jag tror väl inte att det var lagets insats egentligen jag var missnöjd, utan det handlar nog mer om att man började spela en hockeymatch och ligga under med 3-0 när den började. Det var nog mer det jag var intresserad av. Jag tycker inte man spelar hockey på det sättet, utan det kanske är straffar eller någonting annat som ska göra att man ska inte bara få, utan man måste kunna ta det. Du, om vi tittar på laget och börjar med målvakterna, så kan man väl påstå att det ser stabilt ut. Isak Wallin, han har verkligen visat att han duger. Ja, känns väldigt tryggt med att ha två stabila målvakter, så det känns riktigt, riktigt bra. Hanses och han har gjort ett bra jobb här på försäsongen. Och på backsidan verkar det betydligt mer homogent än förra säsongen? Ja, vi har ju bra backar. Jag tycker att det är bra spelförståelse på dem. Jag tycker att de är bra i det defensiva jobbet, plus att det är väldigt häftigt att ha så många unga lovande backar i våran trupp. Så att, det känns väldigt, väldigt bra det också. Och vi har många kapabla forwards också. Ja då, jag tycker själv att vi har fyra riktigt bra enheter som alla kan avgöra matcher och alla kan jobba hårt för att ha ett bra defensivt jobb också. Så att målskyttar, jag tycker vi har bra centrar och jag tycker vi har riktigt bra arbetskapacitet också. Hur tänker du på just när det är de yngre spelarna att få komma in och spela? Hur resonerar man då som tränare? De kommer ha samma möjligheter som alla andra att visa upp sig här i början. Och det är ju, vi har 6-7 spelare som är först då seniorer eller juniorer som är inne och spelar. Och det tror jag är väldigt bra för klubbens utveckling. Du återvänder en Magnus Häggström tillbaka efter lite skadeproblem nu. Vad betyder han för laget, kapten som han nu också är? Han är en viktig del, liksom alla andra, men han har ju erfarenheten, det är en övrigskille i grund och botten, och jag tror det är jättebra att ha en kapten som är hemmahörande här från början. Han har ju gjort några resor, varit borta ett tag, men verkar vara väldigt energisk och vill väldigt gärna göra rätt ifrån sig just nu. Du, på senaste träffen då inför Hockeyallsvenskan så hade man gjort en gallup bland tränarna och tränarna höll Modo högt vad gäller placering i årets upplaga eller säsongens upplaga av Hockeyallsvenskan. Känns det pressande att tippa som ett av topplagen? Nej, det gör det inte, utan vi vet ju att det är 52 omgångar. Vi vet också vad Modo var förra säsongen, och våran huvudsakliga målsättning det är att bli bättre och utveckla laget och förhoppningsvis kunna spela om de otroliga SHL-platserna i slutet på säsongen. Sen om vi hamnar 1, 2, 3, 4 eller 5, det bryr man faktiskt inte om, utan det viktiga är att vi blir bättre och att vi blir bra som grupp och verkligen kan prestera på hög nivå. Vilka styrkor ser du hos laget idag? Ja, jag tror nog att jämnheten är en av våra styrkor. Att vi har en ganska bred jämn trupp som hela tiden vill utvecklas. Och nu är du premiär. Hur känns det att få inleda på bortaplan? Det vet jag egentligen inte, hemma eller borta, utan man anpassar sig efter det. Och jag vet ju att det blir en mycket tuff match mot Oskarshamn som vi börjar mot. Så att, tuff match just den. Alla matcher kommer att vara väldigt tuffa, så att det gäller verkligen att visa sig från sin bästa sida. Vilken typ av spel kan vi förvänta oss från Modos sida? Det är ju väldigt svårt att säga om. Vi är två lag som möts där och förhoppningsvis blir det både offensivt spel och defensivt spel, så att man måste behärska alla delar på plan så att säga. Och sedan så är det hemmapremiär på lördag i Fjällräven Center mot Västervik. En alldeles speciell känsla kan jag tänka mig. Ja, det blir ju skönt att få en riktig serieprimär hemma också. Få börja hemma eller starta hemma då. Så att, det ska bli kul att få en riktig seriematch. Då vill vi här på 7:an önska laget och dig lycka till framöver. Tack, tack.